Hej allihopa! I den här videon så tänkte jag gå igenom det programmet som vi kommer använda oss av för att skriva kod i programmeringsspråket Java, vilket är det språk vi kommer att använda oss av för att lära oss programmering i kursen Programmering 1. Programmet som vi kommer installera nu heter IntelliJ och ni installerar det lättast genom att öppna upp eran webbläsare och söker på IntelliJ. Så IntelliJ finns här och vi kan gå in på hemsidan och titta. IntelliJ är en texteditor som vi använder för att skriva programmeringsspråkskod till då Java. Och här på hemsidan så kan vi ladda hem IntelliJ på download-knappen. Och det finns en hel del olika alternativ här. Och det alternativet som vi är intresserade, det är detta som heter Community. Det är en gratisversion som funkar jättebra för att skriva kod. Så vi trycker på Download now. Då kommer det här programmet att laddas hem. Och efter det har laddats hem så dubbelklickar ni på installationsfilen. Och accepterar att den får göra ändringar. Sen är installationen ganska straightforward. Ni trycker på Next. Ni tittar vad ni vill installera programmet. Här kan ni lägga till detta som är Add bin folder to path. Ni kan, om ni vill ha en desktop shortcut, så kan ni trycka i denna checkboxen också. Men jag skippar det. Ja, och nu installeras då IntelliJ Community Edition. Så medan det installeras så kan jag berätta lite om IntelliJ. Så IntelliJ är en IDE, vilket egentligen bara är en avancerad texteditor för att skriva kod. Man får en hel del hjälp när man skriver kod med IntelliJ. Den hjälper en att hitta fel. Den hjälper en att strukturera koden så det blir lätt att se vad det är man skriver. Och man får också mycket små hjälp och ledtrådar när man skriver kod i ett verktyg som IntelliJ. Så låt oss först installera det så kan vi gå igenom det. Jag vill inte starta om min dator just nu, så jag trycker finish här. Okej. Därefter så kan vi öppna IntelliJ genom att trycka här på start och sen säger vi IntelliJ. Jag skriver inte och då kommer IntelliJ upp här, Community Edition. Och då väljer jag att trycka på den länken. När man öppnar det första gången så måste man acceptera de här User Agreement som man alltid behöver göra. Så det gör jag. Jag vill inte skicka någon data. Så, här har vi startskärmen för IntelliJ-editorn. Och det man kan börja göra, eller det jag kommer välja att börja göra, det är att skapa en mapp här på mitt skrivbord. Som jag döper till Programmering 1. Och nu vill jag skapa ett nytt projekt. Så jag trycker på New Project. Och döper det här projektet till projekt 1. Och var jag vill spara det här nya projektet, jo men det är i min programmering 1-mapp. Så jag trycker på den här mappen och går till skrivbordet. Och väljer mappen programmering 1. Här finns det någonting som heter JDK, vilket står för Java Development Kit. Och det vill man jättegärna ladda hem också för att kunna kompilera och skapa de programmen som man skriver. Kommer gå igenom lite senare vad kompilering är för någonting. JDK vill vi installera och det måste vi installera separat. Och det installerar vi lättast
genom att faktiskt ta här download JDK. Man kan ladda hem det genom denna editorn, men annars så brukar man ladda hem det genom att skriva Java JDK i webbläsaren. Och då är det oracle.com, vilket är de som har skapat Java. Då har de en hemsida där man kan ladda hem Java Development Kit. Och det kan man alltså göra. Här finns det lite olika. Man kan trycka Windows här och sen kan man ladda hem den här installationsfilen här. Och det här är bra att veta om man inte använder IntelliJ, utan om man använder någon annan sån här texteditor. Då kan man behöva installera detta separat. Men i det här fallet så använder jag den inbyggda Download JDK här i IntelliJ. Så jag trycker på download här och då laddas denna hem och installeras. Man kan säga att JDK är biblioteket med alla bitar som vi behöver för att kunna skapa våra Java-program. Så, jag kan, om jag vill se lite kod ifrån början, så kan jag också lägga till här att jag vill ha lite sample code. Och det vill jag. Då brukar man få ett sånt här Hello World-program. Så vi lägger till det. Och nu är jag redo att skapa mitt första projekt. Nu öppnas då IntelliJ här. Och detta är IntelliJ. I nästa video så kommer jag gå igenom alla de här bitarna. Vad det är för någonting. Men detta här var installationen av IntelliJ. Tack så mycket och hej då!